Jag heter Adam Andersson och jag går under nicket WolfY in game och jag spelar för laget Lilmix. Just nu är jag på Xtrfy headquarters i Landskrona. Vi har precis haft ett 5 dagars bootcamp med laget och det har varit skitkul. Nu när jag har varit här så har vi tränat inför de ligorna som vi kommer spela som kommer nu inom Sverige. Vi har tränat inför svenska elitserien, Frag League och Yellow och så vidare. Och sen lite andra online-ligor som inte är svensk då. Jag började spela CS i 2008. Då började jag spela 1.6, men jag tog det inte seriöst förrän början på 2014. När CSGO började växa då och e-sport började bli någonting liksom. Vägen hit har varit väldigt lång. Jag har ju träffat väldigt många underbara människor genom e-sporten, till exempel mitt lag. Det är ju sådana som jag har träffat via CS. Jag har mött dem eller kommit med dem i någon matchmaking-system liksom. Eller träffat dem via andra spelare liksom. Våra ambitioner med Lilmix är inte väl bara att vara ett av de bättre lagen i Sverige. Det är också, vi vill göra mycket utanför. Som sagt, laget är väldigt nytt just nu och vi har väldigt många saker som vi måste fixa i ordning så att säga. Men jag tror det kommer gå skitbra. Utmaningarna för att bli topplag, det är väl att hålla ihop som ett lag. Spela alla ligor man kan och oavsett hur det går, alltid hålla ihop och klara sig igenom det. Ibland dippar det och ibland går det uppåt liksom. Det är så CS är. Jag tycker absolut det finns bättre vägar att jobba sig uppåt inom scenen nu än vad du gjorde innan. E-sport har blivit så pass stort och det är så många som investerar i det. Så det har kommit mycket mer ligor, mycket mer online-turneringar, mycket kval. Så det finns så mycket mer att spela. Samtidigt, nu när det finns så mycket så har ju konkurrensen blivit liksom mycket större. Alltså, det är ju många lag som försöker göra det, samma som vi gör. Och alla packar ju jättemånga timmar liksom. Så samtidigt som att det finns jättemånga ligor och jättemånga bra sätt att komma sig upp i så är det väldigt mycket konkurrens. Fördelen med ett lokalt seriesystem är ju att få ut namnet och så vidare. Det hjälper oss som spelare att ta ett steg närmare proffslivet liksom. Målet framöver är ju självklart att vi ska fortsätta utvecklas som ett lag, spela många timmar och bli bättre. Men sen självklart ska vi också vinna elitserien i år.